koordinator för det skandinaviska vargforskningsprojektet vid Sveriges lantbruksuniversitet. Jag tycker att det är mycket viktigt med vetenskapligt förankrad kunskap när man jobbar med förvaltningen av varg. Och det är framförallt för det är en väldigt kontroversiell art som väcker starka känslor hos många, både positiva och negativa. Dessutom så har varje möjlighet att påverka våra intressen rent ekonomiskt. Med hjälp av vetenskaplig kunskap så har vi möjlighet att förutsäga populationens utveckling, och vi kan också förutsäga var någonstans vi kommer få etableringar av varg. Vi kan också med kunskapen titta på eventuella effekter som kan tänkas att uppkomma på ekosystemet och på våra egna intressen. Mitt råd för Danmark när man nu ska gå in och börja titta på den förvaltningen av varg, det är att man skyndar långsamt, att man sätter upp tydliga mål från början som man förankrar hos de människor som berörs av vargen. Jag tycker också att man ska titta sig omkring i andra länder och se hur man har skött de här frågorna, vad som har gått bra och vad som har gått dåligt, så att man kan lära sig av andras misstag och på så sätt ligga steget före. Tack Johan! Direkt från Sverige. Og det han siger, som I kan høre, hvem jeg er, der siger svensk, det er, at han er faktisk rimelig enig med det, jeg har stået og fortalt i dag. Heldigt nok. Vi skal bruge den viden, vi har, selvfølgelig. Og vi skal starte med at sætte meget klare mål. Og sørge for at få inddraget de partnere, som bliver påvirket i Danmark fremover. Så der er en fælles forståelse og et engagement og for de folk, så jæger, de grønne organisationer osv., landbruget, så de føler også, at de bliver hørt og kan acceptere, hvad der er sker. Så vi skal prøve at finde ud af, jamen, hvordan skal vi i Danmark have ud fremover. Og det arbejde, det pågår nu. Selvfølgelig siger han også, at vi skal kigge til vores nabolande, og det sker i den grad også.